Hallå gänget och varmt välkomna tillbaka ska ni vara till Carl Deman Dogleg Höger. Det har varit en otroligt lång vila, men nu är jag tillbaka. Jag är i Spanien på Villa Etana Levante Course. En riktigt fin bana som jag spelat många gånger förut. Jag har mitt första golfset kan man säga. Mitt Callaway Rogue set ihop med lite annat. Som jag har här nere hos mina föräldrar, så jag slipper ta med mig när jag ska ner hit. Om jag ska ut på banan. Så att vi får se lite hur det går. Det är fredag, det är påskhelg som sagt. Jag ska ut med min svåger och svinga klubborna. Jag har inte spelat på 5 månader. Ja, sen jag spelade på Irland. Den videon finns ju också på kanalen. Men vi får se. Det ska bli gött att komma ut. Jag hoppas att ni är taggade. Glöm inte att subscriba på kanalen. Tumma upp videon. Det här kan gå hur som helst. Vi får se när vi kommer ner om det är så att vi har 2 softa partners i bollen. Det kan ändå att jag får börja filma några hål in. Det brukar vara en starter här också. Så jag vågar inte ta upp kameran för tidigt. Men hoppas ni är taggade. Nu kör vi. Då har vi hål nummer 3. Kort hål. Par 3 på 180 meter. Det är medvind. Jag slår en järnfemma. Järnsexa slår jag förresten. Jag sa fel. Kom in höger då. Oj. Ja, det är bra längd men lite för mycket vänster. Vi spelar med 2 stycken jättetrevliga switchare. Ska låta han slå här först. Ja, riktigt bra. Wow. De är duktiga, de är medlemmar här. Det är därför jag avvaktar. Jag börjar på 3:an för man får känna läget lite. Men okej, slag här. Första hålet gjorde jag dubbelbogey, andra en bogey. Det är 2 par 4. Men ja, bra längd här, vänstersidan. Jag puttar. Den är alldeles för lös. Inte ens inne på green. Kommer falla lite vänster, tror jag. Den är för par då. Nära nu hade varit skönt. Stanna, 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 stanna. Rulla väldigt fint. Första putten alldeles för kort. Den blir för lång. Så det här är för bogey. Nej, den är så bra i linjen! Satfläsk. En dubbel. Det trodde jag inte, men det är utslaget. Hål nummer 4. Första par 5 för idag, 440 meter, så det är inte så långt. Så det blir drive. Mycket bunkrar på den här banan. Den är inte dum. Kör! Mitt i gurkan. Tack. Ja, riktigt bra drive. Har 190 meter kvar, så jag håller en järnfemma. Nu är det lite folk framför så jag kan inte slå en. Men det är perfekt väder alltså. Det är 23 grader idag. Ganska mycket vind. De är lite smålångsamma framför oss. Men det ska inte in i våran skall. Jag bytte till en järnsexa faktiskt. Kan man limma den här på 2. På 5. Go. Tack. Is it too short? En kort eller? Ja, det var inget fel på längden men lite för mycket höger. Åh herregud. Nej. Stanna. Ja, den är kvar. Okej. Okay. Säsongen är igång. Jag har sandwichen fortfarande. Jag tänker knacka ner den här. Det är många lutningar alltså. Hålla vänster och hoppas det rullar ner. Kör. Kör. Let's go. Kom igen. Ja, den är jag nöjd med kan jag säga. Den är jag riktigt nöjd med. Den är för par. Nerför. Kommer lite vänster, det kommer rulla bra här. Nej, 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 nej. Nej, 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 Kalle. Thank you. Ja, en bogey. Det var synd med det utslaget, men jag får vara nöjd. Det var en bra liten chip ner där. Ja, hål nummer 5 här nu då. Det är en par 4. Index 14, 307 meter. Ganska rakt och tacksamt hål. Men vi har en 4-boll framför som inte är as snabba. Det passar ju mig bra i och med att jag vill filma idag. Det är alltid lite nervöst som jag säger varje gång jag filmar utomlands. Håll uppe ganska mycket vänster. Nu är det medvind här. Fan, den vänder hela tiden. Sitta upp mot den gula byggnaden typ. Håll. Is it good? I don't know. Okej, okay, thank you. Yes, riktigt bra drive här. 90 meter kvar. Jag håller en pitch. Så jag tänker att jag ska slå den lite lugnt, hålla höger så jag inte riskerar de vänstra bunkrarna där. Greppa ner lite, lite lutning här. Ja, vi testar Robert.
Jag har svågen bakom kameran. Han är debut som kameraman. Nej. Hur mycket höger? Ner. Ja. Höger om green. Ja, ganska mycket lutning till vänster. Får inte mesa nu. Kör. Kör då. Kör. Ja, den får jag vara nöjd med. Okej Robert, det var nära. Switchen gjorde en birdie. Här kommer min för par då. Lite uppför. Får hålla upp den en halv kopp höger tror jag. Kan det bli dagens första par här nu? Nej! Yeah. Ja, bogey-racet. Ja, fem hål spelade. Börjar väl som väntat. Plus fyra är jag. 12 slag får jag på den här banan. Vi spelar ju på gul. Men nu är det dags för hål nummer 6. En par 4. Handicap 4. 357 meter. Vi får vänta på dem framför nu också. Vi får njuta. Det är drömväder. Jag är asbrun redan. Men ja, det är en drive här. Än så länge inga streck i alla fall. Det är bra. Men drive här nu. Vinden drar ju lite in från höger från havet. Så att det är bra för min slice. Den håller sig rak. Vad är min slice? Ner. Okej. Nu är Robert uppmyggad också. Vi får lite gott snack. Jag har den. Men den ligger på massa stenar. Ja men den får du droppa för. Va? Den måste du få droppa för. Jag vet inte. Ja men du pajar klubban. Ja. Det är ju sällskapsrunda. Det här är ingen jakt på 180. Det kanske ni har märkt redan. Du får en fri dropp där. Bjuder jag på en bärs där inne. Fan vad gött. Vi är så. 145. Där är 150. Kan det stämma? Men det är mycket vind nu. Det känns som vinden har vänt och drar. De är färdiga framför va? Ja. Vad ska jag? Jag håller en sexa. Jag får nog byta det. Kör en åtta för jag vill verkligen över det trät. Jag kommer behöva gå lite aggressivt där. Du kaddar mig nu. Folk kommer klaga på att jag fick fridropp, men jag skyller på dig. Ja, men det får de leva med. Det får de leva med, ja. Klubban ska också må bra. Kom, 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 kom. Den är fan stenhård. Ner! Nej, slutsar den i bunkern? Ja. Ja, jag har ju varit i varenda bunker. Det är det som är utmaningen på den här banan. Go, go, go! Ja, very far. Good. Perfekt. Perfekt. Wow! Ja, fy fan vad bra! Äntligen! Kalle! Tack! Thank you! Ja, återigen en chans då för dagens första par. Uppför. Kan man göra det? Ett otroligt par i så fall. Ganska snällt. Ge då. Nej! Ah. Nej, synd. Vi kämpar vidare. Hål nummer 7. De är färdiga. Ja, hål nummer 7. Handicap 8. Det är 144 meter säger det. Men det ser kortare ut. Jag måste skjuta den här. Jag vet inte, är det motvind eller? Motsid. Jag sköt 126 sköt jag. Jag tar en 9. Ja, det blir perfekt. Ja, man vill inte bli kort här. Limma nu. Bra slag. Hålla. Lite mycket höger. Skulle... Kom igen. Sitt. Bra slag. Gå in då. Gå in då. Gå in då. I med dig. I med dig. Åh! Oh! Oh, den är så bra. Stanna. Stanna. Wow. Vilket slag. Ja, nära. Jävlar. Så, almost it. Wow. It should be pretty close. Helvete Robert. Tänk då satta. Hio på kanalen. Jag behöver det. Jag kommer aldrig göra det. Det hade varit så jävla sjukt. Vilket slag du. Som god draw. Ja, du landar vid flagg och så rullar den lite vänster där. Ja, det åkte inte Benny Dahl mot uppe. Lugnigt värst. Jobba då. Kör. Come on. Ja, det är bra, Kalle. Tapp, tapp, tapp. Kolla ditt nedslag här, Robert. Härlig. Det var ganska bra. Och så har du rullat vänster. Du har rullat förbi koppen. Där är bollen. Okej, en till parchans då. Lite upp för jag tror jag ska hålla den lite vänster om. Ge med dig. Finally! Vad Kalle? Äntligen ett par. Robert för birdie nu.
Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Nej! Den är klar. Ja, det var nära. Bra par. Ja, skönt med ett par. Äntligen. Det kom på sjunde hålet. 500 meter, par femma. Hål nummer 8. Det blir drive. Jag ska bara rakt över bunkrarna här. Håll. Håll, håll. Håll. Ja, ah, it's okay. Men det är ju lugnt, va? Ja, ah, den är kort som fan. Rätt in i vinden. En järnfyra tänker jag, Robert. Ja. Så jag kommer en bit. Kör. Bra slag. Jag tror det. Ja, den är magisk. Ja, ah, perfekt. Jättebra. Tack. Gott. Vi har en okej okay miss här ändå. Ja, limmar den här nu. Det hade ju varit gött. Du har det i dig. Limma den här och stänga. Oj, ekorre. Oh, jäklar vad den är. Ekorre. Det kan vara bra. Nej. Nej, den dör där. Nej. Var det blött där då eller? Den sten dog ju. Ja, det är väldigt mjukt här. Ja. Fan ska man veta det. Inte bra det. Par femma vet du. Det måste jag ha par. Kommer falla höger. Jag får hålla den några dess vänster om. Ja, det är jättebra. Så ja. Thank you. Den blir riktigt bra. Jag kan dra i den direkt, Robert. Ja. Skönt. Ja, väldigt bra putt. Bra. Ja, ytterligare en bogey. Men det är okej, för jag är nöjd med det läget där. Dags för hål nummer 9. Par 4 på 315 meter. Handicap 16, så jag har inga slag här. Slår en drive. Hålla över vägen så i linje är bra. Bra slag. Den är riktigt bra, tror jag. Ja, den måste vara magisk, eller? Thank you. Jag tror inte jag kan slå den bättre. Den är svinbra. Åh, den är så fin. Den är grym. Bra, Robert. Fan vad nice. Den här vyn är så sjuk. Ja, den är väldigt vacker. Riktigt bra. Känner du kanske en cerveza? Åh, gott. Ja, det blev en riktigt bra drive. Jag håller den sandwich här nu. Inte hur långt det kan vara exakt, men... Ja, men 70. 70 kanske, ja. Håll uppe vänster. Tänker jag. Ja, det är bra. Flyg, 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 flyg. Too short! Nej! Fan vad blöta de här bunkarna. Kolla, det är stenhårt och blött här. Jag får typ försöka chippa upp den. Limmarna. Hur fan ska jag komma under den här? Ner. Kolla. Den kommer tillbaka. Ja, den får jag vara nöjd med. Den är för par då. Det kommer rulla som satan. Jag får hålla uppe den vänster. Det gjorde jag inte. Den studsar höger. Stanna. Oj vad det rullar. Det är tuff green alltså. Ganska rakt tror jag. Ja. I. Ja då! Skön save! Fan vad bra. 9 spelare. Ja. Vi avslutar med varsin bunker. Eller varsin bogey menar jag, varsin bunker. Jag har varit i varenda hela bunker. Hål nummer 10. Det är ingen paus, ingen vila här i Spanien. Du vet, man bara kör. Ja, inget halfway house. De sitter där uppe på terrassen, men det hinner vi inte. Vill ha en cerveza. Cerveza, ja. Inga cerveza så här. Helt okej ändå. Helt okej, ni har ju scoren där. Inget streck första 9. Det får ändå vara bra för årets första runda. Nu har vi hål nummer 10. Det är en par 4, index 1, svåraste hålet på banan, 361 meter, rakt in i motvinden, rätt ner mot Benidorm. Glöm inte tumma upp videon, subscriba på kanalen, hoppas ni är taggade på ny säsong. Massa sköna golfvideos. Jag väntar ju mitt andra barn, andra halvan av juli, så att vi får ju se. Jag får mata på nu fram tills dess och sen får det bli en sån vagn med klubbor i. Ja, det är perfekt. Ja, ja det blir drive här. Hålet svänger ju vänster hela vägen. Riktigt lurig green sen, men ett slag i taget. Börja med drive. Bra. Alltså den här driven. Den är så jävla bra. Den är spikrak. 121 meter där. Är du över kullen bakom eller? Nej, lite korta. Ja. Ja, jag testar en pitch. Lite sidovind, mer än vad det är emot känns det som.
Bra slag. Kom igen då. Rätt längd då. Ner säger jag. Oh! Oj. Oh. Är den på pinnen eller? Är den på pinnen? Riktigt bra. Vilket slag. Okej. Kom igen nu då, för birdie. Ja, det har varit skönt. Det har varit fint för scoren. Jag sa aldrig innan, med 14 poäng första 9. Det var skönt att börja tian här med en birdie. Lite uppför hela vägen. Så jag tror jag kan hålla den ganska rakt på. Möjligtvis lite vänster om kanske. Kom igen. Ja då! Birdie! Nu har man gjort sin birdie. Nu är man färdig för säsongen. 4 poäng, det var skönt. Jag hade slag där. Skönt att inleda sista 9 så. Dags för hål nummer 11. Det är en par 5. 446 meter står det. Jag har vänt på kepsen för jag vill ha färg. Som inte är genomskinlig. Här ligger motorvägen precis nedanför. Du vet, med min slice är det livsfarligt alltså. Men det är bara rakt upp för här. En bra drive så kanske man kan ha chansen att gå in på 2. Hybris nu. Ja, det blir drive. Den har faktiskt gått ganska bra idag. Den fortsätter. Helt magiskt. Ja, den är riktigt bra. Skoj! Ja, det är en bit kvar. Vet inte vad kan jag ha till bunkrarna? Det är långt. Ja, det är långt. Det är 230 eller något. Jag slår en järnfyra så jag kommer fram. Det är fantastiskt bra slag. Kolla, goaten där ser du. Mitt i. 2 bra slag och ändå har man det jobbigt. Trolla upp den nu. Lite problem med det här avståndet så här tidigt på säsongen. För jag har inte spelat sedan jag var på Irland. I 5 månader sedan någonting. Vila dig i form. Ja, jag har inte tränat någonting heller. Vad kan det vara i avstånd, Robert? 50. Kom igen, Kalle. Du kan det här. Jobba. Lite till. Stanna. Nej, men inte bunker igen. Jag trodde den var bra. Jag har varit i alla bunkrar. Ja, ytterligare en bunker. Jag borde ju kunna det här nu. Här var inte lika. Jo. Inte lika blött. Men det var blött också. Sitt. Det är bra, Kalle. Sitt. Ja, den är uppe. Jag får vara nöjd. Ja, den här för par. Ganska lång. Hålla lite vänster om, tror jag. Det rullar riktigt bra alltså. Sitt. Kolla vad det rullar. Det blir väldigt lång. Skönt. Ja, det får vara okej med den bunken. Det blev en bogey på förra. Par 5 har jag inte levererat på riktigt. Men dags för hål nummer 12 här nu. Kort hål, par 3. Jävligt fint hål. 170 meter. Jag håller en järnsexa. Håll. Över den då. Så går jag rakt med bunken. Över. Nej, bunker igen. Den studsar bakom och så tillbaka i. Jag älskar de bunkrarna. Ja, en till bunker. Det är min grej liksom. Saknas bara att sätta en sån här. Kom igen nu då. Höger om. Jättebra, Kalle. För jävla bra. Ja, det måste ju vara bra i och med att jag är alla bunkrar på alla hål. Ja, för par. Lite nerför. Känns som att det måste komma till vänster. Jag har varit riktigt nöjd om jag kan få ett par här. Handsken är på till och med. Där är den. Nej! Ja, jag ger den till mig själv. Det var nära. Ja, tack så. Hål nummer 13. Par 4 på 285 meter. Mycket vatten här innan. Så man kan ju vara kaxig. Men jag behöver inte vara så aggressiv. Jag går rakt mot den bunker i mitten. Jag vet inte om ni ser den, men jag slår drive. Den ska bara vara i spel. För du har inte långt in på andra slaget ändå. Kör! Jag tror den är riktigt bra. Inte bunker bara. Jag ser inte om den gick i bunkern inte, men den är bra den linjen. 63 meter kvar. En riktigt bra drive. Men jag har ju problem med de här. Jag tar en sandwich ändå. Nu jäklar, Robert. Sitt. Åh, kör! Så ja! Wow, den är riktigt bra. Äntligen.
Riktigt bra slag. Den var närmare än vad jag trodde att den var. Men den här för birdie. En till hade ju varit trevligt. Lite uppför, luta lite. Ganska rakt tror jag. Nej, Kalle! Hål nummer 14. Kort hål. 111 meter, men det är jättemycket motvind. Och det är rakt uppför. Så jag tar faktiskt en järnåtta. Vi får se om det är klokt eller inte. Nej, mycket skruv på den. Höger. Ner. Ja, men du ser. Den blir inte lång i alla fall. Lite nedförsläge här. Tufft läge. Jag tar faktiskt en järnia och försöker knacka upp den. Hålla höger om flagg, tror jag. Den är för mesig. För mesigt. Ingen känsla, Kalle. Vart är den? Ta med kepsen nu. Transplantationen ska få jobba i solen. Men den här är för par. Upp för hela vägen. Good fit. Oh, great putt. Kör. Kom då. Kom då. Ja, bra. Den är jag nöjd med. Tycker jag, va? Boogie. Får han av mig? Tack. Där har vi den. Hål nummer 15. Par 4 på 323 meter. Uppför hela vägen. Handicap 15, så inga slag här heller. Jag är plus 3 på handicap. Ändå okej, alltså. Jag får vara nöjd. Försöka hålla uppe det hela vägen bara. En drive nu. Över bunken där då. Yeah. Den är antagligen rätt i bunken, sa han där. Det är nog så. Vi ser. Ja, bunken igen. Helt otroligt. En järnia. Jag har typ 110-113 meter. Bara skicka på den. Bra träff nu. Ja. Åh, de applåderar. Ja. Härligt. Ja, den här för birdie. Ganska lång putt. Uppför hela vägen. Det är över 10 meter. Håller den vänster om det är nedslagsmärke, tänker jag. Stanna. Nedförsputt. Läskig för par. Den kommer rulla på. Inte ta i för mycket. Nej, kort till och med. Ja, ja. Det var för mesigt. Boogie. Det är okej. Okej, hål nummer 16. Ytterligare en par femma. 473 meter står det. Fortfarande inget streck på scorekortet. Ska hålla det så. Oj, där har jag tur. En stinger, den surfar iväg. Den är med. Ja, den blev inte lång, men den lever. Jag har riktigt långt kvar. Jag tar en järnfyra igen. Har väldigt mycket att landa på. Försöka få lite bra längd så man får ett gött inspel. Tappar balansen, men jag träffar den riktigt bra. Kör. Den är grym. Jag dansar ju. Ja, tredje slaget här då. 98 meter kvar, jag håller en pitch. Det är mycket vind vänster till höger. Men jag har ätit en baguette, så att jag borde kunna limma. Jag får ta det väldigt lugnt med den här, tror jag. Men sandwichen blir för kort. Ja, en lugn pitch. Lite nedgreppad. Kom in höger då. Den är bra, va? Den var lugn och fin. Den här då för birdie blir det, va? Svinlång, ner för hela vägen. Nära bara hade jag blivit jätteglad. Kör. Kör. Ja, linjen är bra, ja. För kort. Yeah, the line was good. Nej! Kalle! Bogey igen. Det är som det. Vi kämpar vidare. Två hål kvar. Inte bunker bara. Maybe in the bunker, I hope so. 108 meter. Kör vi en pitch. En lugn och fin pitch.
Den är lite kort tror jag. Thank you. Nej, stanna. Yeah. Jag tog lite för mesigt. Skulle ta till lite till. Men nej, jag får vara nöjd. För birdie, hål nummer 17. Upp för hela vägen. Nära bara. Jag hade varit riktigt nöjd med ett par här alltså. Den är för mesig. Ah, den är inte så dum. Det rullar bra här. Jag tror den skulle bli kort. Skönt. Vamos, eh? Jag avslutar med en riktigt bra drive. Den är lång. 93 meter sandwich. Det är medvind. Är det för lång eller? Kameran dog, så vi får avsluta med lite blåsigt ljud sista telefonen. Kör vi för birdie, hål 18, kom igen. I med det då. Bra putt, Kalle. Par, så ja. Skönt. Bra runda. Ja, kameran höll nästan hela vägen. Jag fick avsluta sista där med par med telefonen. Men tack för att ni har kollat. Glöm inte att tumma upp videon, subscribe på kanalen. Superkul att vara tillbaka igen. Kommentera vad ni är taggade på att se framöver. Nu är vi i klubbhuset, jag och Robert. Vi ska hinna med en snabb liten kall jäkel. Det får man undra sig efter en sån här runda. 35 poäng. Inga streck. Känns skitbra.